Almedalsveckan är inställd, men här i Nyhetsmorgon så har vi vår egen politikervecka med partiintervjuer varje morgon. Och idag har turen kommit till Socialdemokraterna. Partiledare Stefan Löfven har tackat nej till att medverka hos oss denna morgon. Och istället så är det inrikesminister Mikael Damberg som har fått rycka ut i hans ställe. Varmt välkommen Mikael Damberg. Tack, god morgon. Ja, du är ju som inrikesminister ansvarig för både krishantering och krisberedskap i samhället. Blir det någon semester för dig i år? Jag hoppas jag får vara lite ledig med familjen, men vi har ju inte semester i den meningen i regeringen. Men vi har vissa veckor där vi inte har beredskap och då kan vara 2 timmar borta från Stockholm och sådär. Så att annars måste vi hålla oss i närheten. Så att det blir lite ledigt. Jag hoppas att jag kan få vara med familjen och jag gillar sommar. Både solen men också det här med att kunna paddla kanot, läsa lite mer och sådär. Så att jag gillar sommar. Men kommer du våga resa någonting? Nej, jag kommer att hålla mig. Vi har en liten sommarstuga i en bondby egentligen, inte så långt från Stockholm. Så vi håller oss nog där och då åker ut till nationalparker, går på lite vandringar, vindskydd, paddlar kanot och sånt. Och så kanske vi besöker några vänner på en liten bilresa. Men det är vår semesterplan i Sverige i år. Vi reser inte utomlands. Försöka göra det man kan med nuet helt enkelt. Ja, men det tror jag. Och det är ganska mysigt när man väl sätter sig in och ser hur enormt vackert det är i Sverige. Jag tror det är många som inte riktigt har förstått hur många fina resmål vi har i vårt land. Och jag älskar naturen, jag är gammal scout. Så att för mig att liksom få övernatta ett vindskydd, att få gå på en vandring, jag älskar det. Det har varit en mycket, mycket speciell vår, Mikael. Och vi har bett dig ta med dig en sak som har betytt extra mycket för dig den här coronavåren. Vad har du valt? Jag valde en ganska tråkig sak, men enormt viktig. Det är min mobil, därför att min mamma är ganska gammal. Så man har varit lite orolig nu under den här coronatiden. Hur ska det gå? Så hon fyllde 85 år mitt under den här tiden nästan. Och vi kunde inte träffas hela släkten som vi hade tänkt. Så att vi fick göra det via sån här, ja, digitala mötesformat. Hela släkten kopplade upp sig. Det var kaos. Vi hade beställt en skaldjursplatå till mamma som kunde sitta hemma och äta det. Och så var hon uppkopplad. Hon fattade inte riktigt hur det gick till. Men det blev ganska fint ändå. Alltså, det där tror jag att vi lär oss någonting om. Att vi måste hitta nya sätt att umgås under den här tiden. Så att, för mig var det viktigt att hon ändå fick en fin 85-årsdag och att vi håller kontakten och att släkten kan träffas fast på lite olika sätt. Och hur mår hon då? Har hon klarat sig bra? Hon har varit sjuk. Så hon har varit inne på sjukhus, men nu har hon kommit hem. Och nu mår hon ganska bra. Hon är lite trött så att allting är jobbigare. Så att, men hon har klarat sig igenom det. Så att det säger någonting om hur livet är sårbart och skört. Det är det verkligen. Mikael, du är inrikesminister i Sveriges regering. Vi lever ju i helt exceptionella tider just nu. Ingen hade kunnat förutse det här. Men ändå ser ju ditt och regeringens ansvar någonstans att vi landar på fötterna ur den här krisen. Och ni har fått hård kritik. Sverige har drabbats hårt. Snart 5500 svenskar har dött i covid-19. Mm. Om dödstalen fortsätter att ligga i topp per capita, hur ska Sverige agera då? När vi ser att dödstalen sjunker kontinuerligt nu under en längre tid. Vi ser också belastningen på hälso- och sjukvården minskar över tid på IVA till exempel. Men det här är ju inte över. Nej, det är inte över. Men vi ser ju verkligen att det går åt rätt håll nu med den underliggande liksom, utvecklingen av pandemin. Och det är bra och därför måste vi hålla ut och hålla i. Men min slutsats politiskt är ju att vi måste ju dra någon form av... Vi måste fundera på vad var vår akilleshäl? Vad var vår största sårbarhet, och det är vi tillbaka i äldreomsorg, hemtjänst, vården, omsorgen av våra äldre. Och där har inte Sveriges system varit tillräckligt robust och starkt. Och utan att bli för liksom, partipolitiskt kan man ju ändå konstatera att förra Almedalen, då stod Magdalena Andersson och sa att vår största utmaning som samhälle de kommande decennierna det är att bygga ut äldreomsorgen med kvalitet. Därför vi kommer att ha alltså 50% fler som är 80 plus i Sverige om några år. Och vi måste investera och göra kvalitet av detta, för annars kommer äldre att råka illa ut. Det sa vi innan den pandemin, och det var inte kopplat till pandemin. Jag tror att vi måste inse att det finns svagheter i samhällsstrukturer som vi har upptäckt nu, som vi måste ta tillsammans och investera i. Och det är en politisk slutsats jag drar. Den andra politiska slutsatsen är att den här krisen har ju flera dimensioner. Det är också en ekonomisk kris. Det är många företag som har drabbats väldigt hårt. Det är många anställda som hade blivit arbetslösa nu om vi inte hade
infört det här korttidsarbete med permitteringssystem. Jag tror det är 500 000 människor som på något sätt skyddas upp av det här korttidssystemet nu, som inte behöver gå ut i arbetslöshet och kan istället gå ner i arbetstid och staten tar en del kostnader. Hade vi inte gjort de här insatserna från samhällets sida så hade vi människor drabbats väldigt hårt av den här krisen. Så jag tror vi måste lära av vad är våra sårbarheter, och då tror jag att det handlar väldigt mycket om att bygga ett starkare samhälle, mer robust samhälle. Och nu har en kommission tillsatt också. Men varför har ni inte gjort någonting åt äldrevågen tidigare? Om man tittar bara vad vi gjorde förra mandatperioden som inte hade med corona att göra, då sa ju vi att vi sa ju att det var slut på de här stora breda skattesänkningarna och vi skulle satsa på välfärden. Så att förra mandatperioden ungefär 100 000 fler människor som jobbar i äldreomsorgen, i skolan, i sjukvården jämfört med tidigare. Så det var ju påbörjan på ett kvalitetslyft för välfärden. Nu under pandemin så tror jag Folkhälsomyndigheten var jättetidigt ute och sa att vi måste göra det som kan för att skydda de äldre och sårbara grupperna, de med olika sjukdomar och så. Då kom det rekommendationer om, sen kom besöksförbudet. Men sen efter ett tag så visade det sig att vi fick in smittan i alla fall i äldreomsorgen. Och då är vi inte riktigt, det analyseras ju fortfarande, vad beror det på? Men mycket tyder ju på att det också kan ha kommit via personal. Inte därför att personalen är slarvig, utan därför man inte hade robusthet i skyddsmaterial, i utbildning och så. Och det måste vi se till att ordna i äldreomsorgen. För det här, men du pratar mycket om det som hänt. Jag tänker framåt hösten. Ingen vet ju när det här är över. Det kan komma en andra våg till exempel. Hur lång tid får en sån omställning ta då? För att vi måste ju skydda de äldre mycket bättre än vad vi har gjort hittills. Och där tycker jag att kommunen har gjort jättemycket insatser nu. Därför att det är ju inte hela Sverige som drabbades av det här initiala spridningen av smittan. Utan det var ju framförallt Stockholm, Mälardalsområdet som drabbades hårdast. Och då såg vi att andra kommuner lärde ganska mycket. Vad gick fel här i Stockholmsområdet? Vad tänkte man inte på? Så det finns en bättre robusthet nu. Men jag delar helt den bilden att lära in under krisen är lika viktigt som att utvärdera den efteråt. För vi måste ju liksom hela tiden se vad vi kan göra ytterligare. Så att en av de viktiga sakerna vi gör nu, det är att regeringen tillsammans med både kommuner och regioner och fackförbundet Kommunal, de har ju slutit ett avtal där vi utbildar nu 10 000 egentligen timanställda i äldreomsorgen som nu kan utbildas och bli undersköterska, vårdbiträde och få en fast tjänst för att se till att inte ha så många olika timvikarier som springer ut bland äldre som inte har riktigt rätt utbildningsnivå. Höja underifrån kvaliteten på äldreomsorgen. Jag tror vi måste göra samma resa med äldreomsorgen liksom kvalitetsmässigt som vi gjorde med barnomsorgen ett tag. Förut kallades det dagis, idag är det förskolan, egen skolform. Vi har gjort ett kvalitetsarbete med barnomsorgen som är ganska imponerande i Sverige. Vi måste göra ungefär samma resa med äldreomsorg. Och kritiken kommer ju ständigt ligga där också, att man inte gjorde det här tidigare. Så är det. Å andra sidan så tror jag att man måste ha viss respekt för att vi har 290 kommuner. De är väldigt olika, de har haft olika prioriteringar. Vi från statens sida måste ta kostnader, vi måste styra, vi måste se till att vi har beredskapslager i framtiden som inte fanns den här gången. Så mycket av det är vårt ansvar som vi bygger upp. Men man kan inte komma ifrån att driver man ett äldreboende, då har man ansvar för att det är kvalitet där och att man har utbildad personal. Mm. Också regeringssamarbetet är väldigt ansträngt just nu. Jag tänker på migrationen till exempel och förhandlingarna där i migrationskommittén. Det är inne i slutskedet. Ni kommer inte överens med Miljöpartiet alls. Varför petar ni Miljöpartiet i förhandlingarna och förhandlar med oppositionspartierna? Undrar ju väldigt, väldigt många. Det är så att redan när vi förhandlade om januariavtalet så med de här fyra partierna, då var vi överens om att vi måste hitta mer långsiktig lösning på migrationspolitiken. För efter den stora migrationsvågen och krisen så införde vi tillfälliga lagar för att strama upp regelverket i Sverige. För vi kunde inte ha det som vi hade då. Och de är tillfälliga, de går ut och då måste vi hitta en långsiktig lösning. Och då sa januaripartierna att då ska vi ha en parlamentarisk kommitté med alla riksdagspartier som ska jobba för att försöka skapa en långsiktig och bred lösning. Och det är det arbetet pågår nu i riksdagen. Och då måste alla partier bidra i det. Och vår ambition är fortfarande att försöka skapa en lång och bred en bred lösning med många partier. För då får vi en långsiktighet i det här och vi får också ett regelverk som kan både vara humant, rättssäkert och också effektivt. Och det är det vi strävar efter.
Och då kan inte Miljöpartiet vara med? Vi är öppna för att diskutera med alla partier och vi har ju lagt ett förslag på bordet i kommittén och alla partier är välkomna åsikter om det. Sen vet jag att det här är ganska känsliga frågor. Partierna, många partier, inte bara Miljöpartiet har starka uppfattningar om det. Många partier har starka uppfattningar om migrationen och jag tror att ska vi hitta en bred lösning så måste flera partier rucka lite på sina åsikter och se om det går att komma överens. Och det är det lite svåra läget vi är i nu i den här parlamentariska kommittén. Men ert agerande liknas av centralt placerade miljöpartister som att man lämnar någon i en kärleksrelation. Man blir dumpad helt enkelt. Om Miljöpartiet nu väljer att lämna regeringen så ska ju egentligen statsministern enligt praxis avgå. Är det värt det då? Ja, men jag ska inte spekulera i något sånt för de håller på att jobba i kommittén och vi får se vad de kommer fram till. Jag vet inte hur många gånger man har dödförklarat samarbetet mellan Socialdemokraterna och Miljöpartiet. Man har sagt att det här kommer inte gå för den frågan, för den frågan, för den frågan. Jag tycker vi har under 6 år nu i regeringsställning också snart har visat att vi har hanterat väldigt svåra frågor. Vi har nu hanterat en pandemi ihop med flera partier i riksdagen i gott samarbete. Så vi hanterar svåra frågor hela tiden. Det här är en svår fråga där partierna har olika ingångar. Men Socialdemokraternas ingång är det här att vi ska försöka i alla fall skapa en så bred överenskommelse som möjligt för att den också ska bli långsiktig. För vi kan inte gå tillbaka till en situation som vi hade 2015 med den migrationskrisen vi hade då. Nej, men man kan ju förstå båda parterna här. Jag menar, ni vill inte hamna i en sån situation. Samtidigt så säger Miljöpartiet att vi kan ju inte blunda för världen. Varför var det okej att hjälpa då och inte nu? Men vi har ju från Socialdemokraternas sida haft en diskussion på vår partikongress. Och hur ser vi på de långsiktiga frågorna? Och då har vi landat i att vi tror att den svenska migrationspolitiken kan inte helt avvika från Europas länder. För det var det som blev problemet 2015. Där egentligen 3 länder bar upp det europeiska flyktingmottagandet. Det var Sverige, det var Tyskland, det var Österrike. Och då måste vi hitta en form där Sverige tar en del av vårt solidariska ansvar för flyktingmottagandet i Europa. Men andra länder måste också göra det. Och det är den där balansgången vi måste hitta framåt här. Och det är en svår fråga, men jag har full respekt för att riksdagspartierna nu i kommittén försöker komma överens. Jag vill bara avsluta i budgetprat ändå, ja. Mikael Damberg. Många är oroade för hur vi ska klara ekonomin framöver. Ni ska snart förhandla om höstbudgeten. Kommer några av de här krispaketen bli permanenta till och med för att klara välfärden, det vi pratade om tidigare? Att mycket av pengarna till kommunsektorn kommer ju att bli förlängda, tror jag. Vi har redan ökat på pengarna till kommunsektorn. Jag tror det kommer att behövas ytterligare saker för att se till att inte sjukvården och äldreomsorgen drabbas. Och det kommer att vara en väldigt viktig prioritering, en första prioritet för Socialdemokraterna att det garanteras välfärden. Men jag tror att det som är viktigt är att veta att Sverige har väldigt starka statsfinanser. Vi gick ju in i krisen med den lägsta statsskulden sedan 1977. Och det har gjort att vi har kunnat låna och bränna på ganska mycket nu med stöd till både enskilda. Att du kan gå hem och inte behöver ta karensen om du är sjuk. Vi har förbättrat A-kassan så att du ska kunna leva om du förlorar jobbet. Och vi har jättestora insatser mot näringslivet för att de inte ska behöva avskeda folk i den här akuta krisen. Nu kommer vi snart till en period där vi måste börja växla ut de där stöden och bli lite mer normala. Men det där är en svår balansgång. När ska man göra det? Och vi har sagt att vi måste ha pengar kvar att också kunna kickstarta ekonomin. Att göra investeringar för att få igång efterfrågan i ekonomin. Och då är hälso- och sjukvården, kommunerna viktiga. Men det kan också vara den gröna omställningen. Det här är ju en chans för oss att ställa om vår ekonomi mot mer hållbarhet och utbildningssatsningar. Den viktigaste delen. De som har blivit arbetslösa nu måste få en bättre utbildning så de kan ta framtidens jobb. Det blir en spännande politisk höst. Yes. Stort tack för att du var med oss, Mikael Damberg. Och ha en fin sommar nu. Tack.